Så sönder första. Ja. Eller bara kort på den. Smasha till utav helvete nu. Ska jag ha kort på den nu? Ja, ta kort. Det blir skitbra. Inga problem. Fy fan. Fan. Men det är klart det flyger. Det flyger lite. Alltså. Ja, det gör fast nu delar det sig ganska bra. Tre stora delar. Ja, och 400 små. Alltså, jag tänkte kanske slå mer kanske uppifrån då. Har du den gröna så tycker jag bara. Nej. Vad är det? Jag tycker fan. Vad är det? Vänta så. Hur ska jag? Ja, det händer inget. Tror jag inte. Ja. Ja, jag tror också så. Ja. Så. Precis, knacka den uppifrån och så. Ja. Mm. Yeah. Ah. Jag vill inte slå alls hårt. Nej. Perfekt. Fy fan vad bra. Vi provar ju 403. Ja. Vad säger vi, Elak? Ja. Nu ska vi köpa en annan. Det är jätterör där. Så kör vi.